Just nu är det ett 30-tal medlemmar då, som har gått med som medlemmar, men i klacken annars så är vi ju betydligt fler som står där. Hur många kan ni vara ungefär i klacken tror du? 60-70-tal någonting som står där. Och vad tror du om kvällens match? 7-2 kanske, det tror jag. Det borde vara en säker vinst. Efter oavgjort senast mot Huddinge och speluppehåll trodde de flesta att Troja skulle ha fått ny vind i segeln. Men matchen mot Grums borde ha varit lättvunnen om inte Grums hade velat annat. Troja började med att pressa Grums, men tyvärr, det här öppnade för missar bakåt. Grums gjorde 1-0 efter 7 minuters spel. Men bara 5 minuter senare hittade Morgan Grans rätt och gjorde 1-1. Tyvärr, den här glädjen höll bara i sig i cirka 15 sekunder och Grums relativt lätt lirkade in 2-1 bakom Matti Vitakoski i Trojas mål. Andra perioden bjöd inte heller på något skönspel. Troja saknade geisten och fumlade en hel del. Så när Troja fick 2 man utvisade så gjorde Grums 3-1 och det kändes som om ridån hade gått ner. Men bara cirka 10 sekunder senare lyckades Troja reducera till 2-3. Den glädjen fick vara i 30 sekunder då Grums gjorde 4-2. Troja brukar vara starkast i tredje perioden och hämta in sina underlägen. Men i gårdagens tredje tog det bara 7 minuter så hade Grums utökat till 5-2. 3-5 gjordes av Mats Grasén och närmare än så kom inte Troja. Vi har spelat bra ett par två perioder av många matcher som vi föll igenom i tredje och sista då. Och jag tycker vi sammantaget har spelat bra i 3 perioder idag då, och spelat för varann. Så att vi lär oss match efter match. Jag tycker att vi, även om vi var pigga i benen inledningsvis, så är det 2 bjudmål i första perioden från vår sida. Vi är med hemåt men vi tar inte riktigt ansvar och plockar bort anstormande Grumskillarna. Så att vi bjuder lite för lätt på de 2 första målen och efter det så tycker jag att vi agerar stressigt matchen igenom. Och får väl inte vårt spel att stämma. Även om det var mycket vilja och hjärta stundtal så var det samtidigt ett vilt krigande Grums som var svårspelare idag. Och vi är inte på något sätt nöjda med den matchen vi har gjort, men samtidigt försökte vi göra vad vi kunde. Vad vi höll på med, det vet jag inte alls. Vi åkte inte skridskor och fastnade i deras fällor hela tiden. Så det finns ingen ursäkt. Kom igen då! Hej, Mekan! Är det nerver? Ja, eller koncentrationen lite grann. Och nu är vi etta i Allsvenskan. Ingen som hade tippat att vi skulle gå dit innan det börjar. Och vi har lite svårt att bära det ibland. För att släpper vi lite grann på koncentrationen och vårt grundspel så är det inte bättre än så här. Speluppehållet har ju varit lika för alla så det hade nog inte någon betydelse för utgången igår. Spelarna kunde ju dessutom under den tiden få inspiration från OS-matcherna. Ja, de har lärt sig mycket av svenska spelet. Nu känns det tungt, men vi får inte gräva ner oss på den här förlusten, utan det är en ny match på onsdag och då gäller det att vi är laddade igen. Tuff match mot Mora? Ja, men den blir i alla fall mer lättspelad än den här, så att det ska inte vara några problem att ladda om. Linköping gick upp som ny serieledare efter gårdagens omgång och ska Troja lyckas slå Mora borta, ja då krävs det en rejäl skärpning.